Trä-saplings. Alltså... Eller saplings överlag. Yes. Det jag försökte säga var träplanta. Men slinter tunga lite grann när man inte... Ja, jag var otroligt trött förra inspelningssessionen. Det här faller i slutet. Så jag kan gissa att det var på grund av det. Men det är någon gång jag säger till och med träplanta... Eller ja, trä... skitsamma. Någonting. Jag vet inte varför jag håller på att redovisa det där. Vi tar och avslutar. Eller avrundar den redovisningen. Och sen tar vi och hackar lite mer kobbel så vi kan göra det verktyget vi kom hit för att göra. Det kändes lite som Dark Knight där liksom. Kobbelhacka är ju inte det verktyget som vi förtjänar, utan det är det verktyget vi behöver just nu. Och ni som fattar den referensen, ni kan ja, ni kan skratta er lyckliga. Vi tar och gör en stycken inte yxa, vi gör en stenhacka mojäng. Så tar vi och lägger undan inte den. I och för sig, vi skulle kunna göra en stenhacka mojäng till. Så kan vi lägga undan den för en gångs skull. Som jag har haft planer på att göra länge. Men förra gången så tog jag två. Och vi har blivit av med en hink. Det var ju inte det mest lyckade i den här sidan av galaxen. Ja, men det här var ju just det. Vi håller på här också. Ja, den skulle ha aldrig kommit. Som vi aldrig kom till användning. För att... Varför behöva kobbel när man kan ta död lite? Vi tar och gör så här att vi förvandlar det här till träplankor. De här träplankorna tänker jag inte använda. Och så fortsätter vi ner här och... Jaha! Nej! Nej! Fan, alltså det har ju brunnit upp alltihopa där. Det var ju där elden kom ifrån. Men... vi tar och gör så där så att vi får ny luft. Jaha! Men... Vart kommer det där lavablocket där? Ja, nu måste man... rensa på lava och jag hör att det var lite oroväckande plums ljud. Vi sätter den där. Nej, den ska vi inte sätta där. Vi sätter den där. Ja, jag hoppas vi på att det här räcker lite. Jaha, det var där lavan kom ifrån alltså. Eller vad säger jag? Elden kom från lavan. Ja, man kanske skulle göra en kobbel. Åh! Inte pepp på att hacka kobbel, men det blir säkraste sättet så att hela hissen brinner upp när man har gjort den så fin. Hur, vänta då. Lite fusk. Vi är 129 från grund. Oj, oj, det är alltså... Den designen jag har tänkt så är det 1, 2, 3, 4, 5, 6 gånger 129. Det blir 128, så vi får 2 potens. 256. 512. 700. Låt oss säga 800 jävla block som vi måste ha. Det vill säga runt... 12 stycken stacks med såna här för att ha en hiss ända ner. Otroligt tråkigt att hacka, men ja, nej, vi har det är dags att gå och lägga sig här. Och jag tänkte inte dra en sandren där heller. Att, om ni kollar mitt inventory så har jag inte too many items. Och nej, jag ska inte anklaga Sandra för att fuska, men det var ett avsnitt som man såg.
Och det var väldigt suspekt. Jag vill kalla det så här, suspekt ögonblick med Sandra. typ. Hon började avsnittet med att säga att jag typ sitter och hackar massa kobbel offline eller så här, off cam. Och sen ska hon visa inventari. Här har hon liksom too many items liksom. Sen bara trycker hon fort bort det liksom så här. Och ja, hon var ju förstås beskylld för att ha too many items. Typ, jag ska inte säga att hon är sån som fuskar, för det har jag ingen aning om hon gör och sådär. Och för mig, det är, alltså jag tänker så skitsamma om folk fuskar, det är inte liksom. Eller ja, förutom om det är en sån tävling på något sätt liksom, då ska man inte fuska. Men typ när det gäller spelserier, fuska för all del liksom. Så, och jag har i alla fall ingen anledning att misstänka att hon håller på att fuska. Förutom det, alltså ja, jag tyckte det bara var kul i alla fall. Det var där jag tänkte komma till. Suspekt ögonblick med Sandren. Men ja, vi var på väg att göra kobbel. Ja, nej, men vi syns om typ 3 timmar när jag hackar ihop 12 kobbelhögar här. Så att sköt om er, hej. En liten lägesrapport. Jag har gjort slut på 2 stycken hackor. Och jag har 2 stycken hackor. Och jag har 3,5 stack. Fundera på att göra något annat under tiden här. För att det här tär på mitt psyka, så måste jag erkänna. Det är inte så spännande som det kan tyckas vara att hacka kobbel från kobbelgeneratorn. Där fick vi kontakt med det. Så där vi bygger lite en grund. Och nu slösar vi på det här kobblet som vi just har hackat ihop. Men det får ni lära er leva med. Vi tar och hackar sönder. Vi hackar sönder det. Sådär. Sådär. Här är lite kobbelåtervinning i alla fall. Det är skönt. Och trä. Återvinning som inte känns lika akut. Men. Vi tar styrkobbel där. Sätter kobbel där. Där. Kobbelåtervinning. Där. Och just det här. Den grejen. Den gubben går till den gubben. Där. Nu kan vi förlora någon. Känns inte så. Som en sån stor förlust, om jag ska vara ärlig. Där är det här vatten. Och det här skulle vi designa om ändå. Så att just det, tak skulle vara nice som vi hade på det här bygget. Och då tar vi och väljer det här fina trämaterialet. Då har vi dubbelt med tak på det här bygget. här skulle det vara nice om vi hade lite belysning också. Och vi har... hade vi inte i kistan här? Jo. Här hade vi belysning. Så. Sätter så. Men där kommer den vara, ja. Ja, vi sätter en där också. Ja, men det vi ska göra nu är att... vi har inte lika många stackar längre. Så där har vi 55 i trä. Och vi fortsätter... vi kan väl ta och... ett trä har växt upp. Det kan vi ta och hacka. Där var det Lennart. Om ni såg honom. Han trillade ner där. Han var trött på livet. Om inte annat så vart han där. För att det är ju lätt hänt att man blir just trött på livet. Om man faller ner stup i kvarten. Det här skulle vi kunna bygga ut lite grann. Så att eventuella trä
saplings. Eller plantor som jag vill kalla dem. Inte ramla ner. Där var Lennars kompis, Bosse. Han... ja, han var ju faktiskt kär i Lennart. Så att han hade inte så mycket kvar att leva efter. Eller över. Och han gjorde en liten chansning där faktiskt i livet. Där var Lennars mamma Pontus. Ganska annorlunda namn för en kvinna. Men de är ganska nyskapande i den där familjen. Eller, ja... nymodiga, eller vad ska man säga, de är banbrytande just när det gäller namn. Pontus, Lennart och Bosse. Ja, där var Cornelius, tänkte jag säga, det var det inte. Jaha, där är du. Jaja, ska jag inte kika, spana in dig så mycket mer, utan vi tar hackas under den. Och där har vi ännu ett block. Men alltså, det jag befarar är ju att den här plattformen snart kommer att bli dränkt av lava, för att det lär väl vara något jävla lavablock någonstans som tycker att, nej, vet du vad, jag ska börja rinna ner här. Jag har svårt att tänka mig att, ja, till exempel här borta, där är lavablock. Jag vet inte vad det är som har fått de här lavablocken att börja rinna, men uppenbarligen så har de gjort det. Vi något skede. Men vi börjar få lite sån här, men ingen. Vi skulle behöva mer dirtblock. Där har vi dirtblock. Så vi kan ta och riskera livet. Hoppas att vi inte blir nedputtade.